Ni som har följt mig ett tag, ni vet ju att en av de sakerna som jag är angelägen om att dela, det är ju att det inte ska vara för krångligt att meditera, utan att man ska hitta de små stunderna i sin egen vardag, hur den än ser ut. Och ni som har följt mig, och kanske särskilt ni som har gjort mindfulness challenge, ni vet ju att ibland blir det som det blir. Idag är en sån dag, eller en sån helg. Nu den här helgen så har vi sjukdom hemma, men jag är på väg och ska köpa lite grejer på ICA och passa på att meditera i bilen på vägen och dela det med er. Så jag välkomnar dig att inta din sittande meditationsställning. Gör dig bekväm var du än är. Så drar vi igång. Så kan du sluta dina ögon om det känns bekvämt för dig. Och känn dina fötter. Dina fötters förankring med underlaget. Benen. Låren. Din rumpa. Hur har du din rygg? Dina axlar. Din nacke. Ditt huvud. Dina armar, händer. Se om du har någon spänning du kanske behöver släppa på lite. Kanske behöver du ta några djupare andetag för att landa här och nu. Gör det som känns bra för dig. Så vill jag att du bara uppmärksammar hur din andning är just precis nu. Kanske kan du känna den i hela din kropp. Kanske känner du den mest på något ställe du väljer själv. Men försök att hålla din uppmärksamhet fäst vid dina andetag. I den takt som din kropp vill att de ska ha. Så det är möjligt att inte ändra andetaget. Och när du blir distraherad och svävar iväg till ljud runt omkring, se om det är möjligt att föra tillbaka din uppmärksamhet just på ditt andetag. Hur det känns. Hur det låter i kroppen precis just nu. Varje gång vi tappar fokus och vi riktar tillbaka vår uppmärksamhet till andetaget, så tränar vi vår uppmärksamhet. Vilket hjälper oss att också kunna styra vår uppmärksamhet under en dag när mycket pockar på. Känn bara din andning in och ut. Så du kan vara lite nyfiken på någon del av din andning. Kanske vändningen från inandning till utandning. Kanske hur den känns i näsan just nu. Hitta någonting som väcker just din nyfikenhet på din andning. Som hjälper dig att hålla din uppmärksamhet. Så kan du ta tre andetag i din egen takt och sen öppna dina ögon och komma tillbaka.
Sådär. Ibland blir det vad det blir. Men det blir. Det är det som är hela grejen. Och det gör ändå gott. Vissa dagar mer än andra. Tack så jättemycket för att du tog dig den här stunden. Ta hand om dig. Vi ses snart igen.